Tjena YouTube. Idag jag tänkte att vi kan köra en Fortnite-match. Jag hoppas ni kommer gilla den. Vi kan snart börja. Men idag blev jag faktiskt lite glad att det var någon som hette Annekor eller Annecka. Han prenumererar på mig. Så nu har jag 24 prenumeranter. Tack. Så tack du som prenumererar Ankor eller Anka. Du är bäst. Men nu kör vi. Hoppas ni kommer gilla videon. Snälla tumma upp den här videon och prenumerera på den här videon. Gör det. Så är ni bäst. Om ni prenumererar så är ni bäst. Ska ladda här bara. Ska jag bara dricka. Drickit. Så nu är jag beredd. Ja. Så. Väl länge sedan jag spelar Fortnite på dator. Var det. Så nu kan jag ju vara lite dålig. Så här ska man köra så det inte laggar. Nu laggar det. Lite nästan. Så hoppa. Så kan vi landa här. Hoppas ni gillar den här videon. Prenumerera på den här kanalen. Och likea. Så blir jag jätteglad. Och prenumerera. Prenumerera och likea. Nu kör vi. Så, landar det här huset. Ta den här kistan. Alltså där borta ser det ut som det var en människa där borta. Spring. Alltså här. Tyst med dig katten. Snälla. Spelar jag liksom in en video här. Kan du väl vara lite tyst. Om man någon gång spelar in en video. Så. Och jäklar! Jag sa det. Jag är inte sådär asbra nu. Jag ska inte spela på dator på länge. God. So. Så gör man. Så dödar man folk. I Fortnite. Så. En kill. Har jag fått. Så, toppen. Ja, bara kom igen och döda mig. Så, medkit eller bandage. Tack. Så, leta upp. Nej, här fanns ju ingenting. Bara skott och ett vapen. Här finns en sån här. En blå skar. En rare. Rar. En, jag vet inte hur man ska säga det. En. Jag sa blå. Eller ja. Rare skar. Så. Assault rifle. Kastar ut en grön här. Jag bara dricka klart här.
Så. Så. Vi tar den här. Så. Och så här. Det ser ut som en människa kom där. Bara för det är såna här mörka saker som kommer fram. Så. Vi letar efter medkitsen. Släpper ut den här katten. Så. Han stod och mjauade hela tiden just för han ville gå ut. Jag är i ett rum här. Han ville gå ut. Men därför stod han och mjauade. Jag hoppas vi vinner det här. Prenumerera och likea. Ja. Jag går sluta tjata om prenumerera och likea. Likea. Eller prenumerera och likea, tack. Hoppas vi vinner. Idag kör jag bil i Fortnite. Kör som en galning. Undrar vad som händer om man kör så på motorvägen. Kör i 5000 kilometer. Kör så fort som man flyger upp till universum. Flyger så högt. Flyger så högt så jag blir en, så bilen blir en helikopter. Jag går döda med de måste skit i det. Jag ska ta en shotgun. Jag ska spränga fram och headshota. Om jag kan träffa en på rätt ställe. Alltså headshot då. Oj. Nej, skit i det. Vi rör den. Hur kan ni se mig? Vad håller hon på med? Han bara... Nej. Verkligen. Han hade en blå DMR. En rear. Jag hade 50 shield. Och 10 HP. Och han sköt mig typ på halsen, huvudet där. Hur är det möjligt? Ja. Nu kör vi igen. Ni ser att jag inte är sådär jättebra just för att inte spelat på dator på jättelänge. Jag har inte alls spelat på dator ens. Det var typ länge sedan. Jag har bara spelat Roblox och annat sånt. Nu har jag börjat spela på dator igen så jag blir lite bättre. Så... La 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 la. Ta shotgun eller nej, heavy shotgun. Har inte default skin. Ja, döda du mig. Kom igen, döda mig. Ta det här vapnet och döda mig. Åh nej. Matchen har inte börjat. Då skjuter man inte och hugger folk. Men lägg av. Matchen har inte börjat. Man går så här och man kan dansa. Eller man kan hoppa upp till universum. Jag vill köra ett jetflygplan. Nej, då kör vi. Då hoppar vi här. Så. Dyker och ner. Var ska vi landa? Nej. Så. Hoppar ner i vattnet från 500 meters höjd. Hopp och flyger rätt ner i vattnet.
Det blir en helt stor tsunami. Det är tsunami av det. Hela jorden exploderar. Just för man ramlar i vattnet. Från 500 meters höjd. Pang! Säger det. Allting försvinner. Förutom jag. Hur kan jag leva när det har hänt? Jo, just för det var jag som var nej. Så, då hugger vi här. Oj. Ja, men jag hör en kista någonstans. Alltså det känns så här. Shotgun. Nej, heavy shotgun. Ring 1-2-502. Hon är. Du vet, katten är dräkten. Hon har kissat på hatten och inte sett hela natten. Nej, jag kan inte. Hon har kissat på hatten. Jag har hört den där videon på YouTube. Så. Oj. Shotgunskott. Kom här, ska jag döda dig. Han har hammare. Så gör man. Så här, så gör man 2023. Vad håller han på med? Så bär du, kom fram. Så, godnatt. Godnatt. Ja. Så. Nu går vi att ta var är vapnen? Va? Var är sakerna? Jag tog bara en MP5 eller en SMG. Så när plötsligt är alla... Alltså jag är lite sådär. Han har ju tagit sakerna. Om man tänker så. Så tack för sakerna. Nu sticker jag för jag är rädd. I nätte. Så vad ska jag köpa? Ska jag köpa en sån eller sån? Jag köper en assault rifle, en SCAR. Så sticker vi härifrån. Kolla här, YouTube. Eller kolla här, Epic Games. Jag tror ni måste ta bort den här stenen. För det jag har testat på den här. Där man kan göra så här. Man kan hoppa upp på den. Hoppa upp på den. Det ska man väl inte kunna. Att hoppa upp på en. Man hugger på en sten. Sen hoppar man upp på den så flyger den iväg. Cute. Man kan göra det. Nej. Inte alls cute. Jag bara tycker att det är bra att man kan göra det. Vad?
So, I don't, alltså, men i Jömundag en ette kom fram. Okej. Då kommer jag väl till dig. Okej, då kommer jag till dig. Vad gjorde han? Han blev dödad av någon annan. Oj, hoppsan. Han är, det är någon annan här, tror jag. Jäklar vad den där tog! Jäklar vad den där SMG-en tog. Skada alltså. Wow. Alltså hoppas att vi vinner nu. Hoppas vi vinner den här matchen. Ska jag springa dit? Nej, jag ska inte vara feg. Jag ska göra det. Hoppas vi vinner. Alltså, vad är han? Nej. Äntligen. Så har hammare gudden för... Nej. Jag vet inte vad jag skulle... Nej. Hoppas ni gillar den här videon. Prenumerera och likea. Gör det. Så blir jag jätteglad. Så. Var är det folk? Ja, där är inga vargar. Ja, jag bryr inte mig om det är vargar där. För jag behöver... Shield. Behöver jag. Och kanske HP. HP. Och så hugger vi. Och sen så hugger vi uppåt. Och sen hoppar vi uppåt. Och så, nej, så. Nu hugger vi i taket och sen hoppar vi upp. Och sen hoppar vi upp och ner. Nej. Tumma upp den här videon och prenumerera. Och
och jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon. Och jag tror att vi kommer att vinna idag. Så om vi vinner så blir jag glad. Och förresten, gott nytt år på er alla. Gott nytt år på er alla. 2023. Wow. Gott nytt år på er alla. Happy New Year. Happy New Year. Till alla som tittar på den här videon. Eller till alla i hela världen. Jag tror att det är folk kan göra. Så ja. Nu kommer jag och ska döda dig. Eller så gör vi så här. Vi har så här att vi sticker, tror jag. Innan jag dör. Nej, vi kommer att vinna det här. Vi kommer inte dö. Vi kommer att vinna det här. Vi kommer att vinna hela gamet. Så, jaha, finns det, så hoppar vi upp här, nej så är det klart att det inte finns någonting. Nej, skiter vi det, nu sticker vi. Hoppas vi vinner. Ja, nu går jag in här. Jag ser att det tickar här. Vi tar den här och så äter vi inte ett vapen. Varför skulle man ta ett vapen och börja äta? Skynda nu. Så, stick. Hoppas att vi vinner. Det är bara 9 personer kvar och jag har dödat 3 stycken. Det är en person han är. Alltså jag vill inte gå fram till honom för jag tänker typ pampa mig. Aj! 7 HP! Jag har jättelite HP nu alltså. Alltså jag kommer döda han här. Åh, han kommer ha en. Vänta, är han här?
Hoppas vi vinner. Eller hoppas att jag får. Hoppas att jag dör han. Så gör man. Nej, oh my god, hoppas inte två personer. Det är två personer kvar. Jag tror jag vet vad den ena är. Han är där. Ska jag bara hoppa upp och så tar vi hammaren. Jag är så jävla spänd nu. Hoppas vi vinner. Hoppas ni gillar videon. Snälla prenumerera och likea. Gott nytt år på er alla. Ha det så gott. Peace out.